Välkommen till del 5 tror jag att det är. Utav Plasma Burst 2. Vänta, jag ska fixa en sak. Jag tycker att det är för lite inzoomat. Hej då, ses. Oj, hej. Nu är jag här igen. Oh, ja. Hila. Bakaren inte syns sen jag blev helad. Hej, nu är jag här igen. Du måste se om... Ja, vi är här igen. Jag är lite osäker. Oh yeah. Nej, vad gör han? Han mördade en person där uppe. Shit, försöker mörda mig. Shit. Jag tror att ni också märker att det är så här buggat för mig. Så hoppar jag över här. Jag tror att jag kan. Nej! Gör inte så. Nu är alla på den här plätten. Citycraft. Oh shit! No! Nej! Sinsen! Hej allesammans! Jag har en sån där. Den här har jag kört. Det vet jag. Nej, inte sånt här. Nej, jag failar. Epic fail. Kom in här. Gilla mig. Jag vet hur man ska göra. Nej! Får jag göra det här själv då? Så, nu var det fixat. Sin fara. Go! Jag låg ju så länge för. Shit vad nära det där var. Lägg. Nej, man kan sitta här. Shit. Yay, jag vill putta. Jag måste hänga med hela vägen. Flyga. Allt med. No. Shit, han får ge mig. Nej. Okej, vi två var de sista kvar, så då blev det ju paus när jag dog. Ja, nu kör vi. Rockar vi. Hon backar i sånt dödet. Jag törs inte. Back.
Ja, nu lär han sig det. Oj, förlåt, blir jag den igång. Hej. Du här. Och den här vill jag trycka på för vi har tryck på alla. Backen som dödar oss. No! No! Oh yeah. Kom igen då, slappa man. Jag är så dålig. Oh shit, han dör ju. Han går vidare. Om man inte gjorde så. Då hade han dött. Man kan tappa huvudet på det här spelet. Man kan bli delad på mitten. Man kan tappa armarna. Det är roligt. Det ser roligt ut. Men det är dåligt för gubben. För då tappar den liv hela tiden. För om den tappar en kroppsdel. Oj, förlåt för att jag har glömt att pausa. Hej då. Nej, jag orkar inte köra med mig. Eller, gjorde jag. Varför ska jag inte orka? Nix död. Nej, hej då. Förlåt. Hej då, syns sen. Eller syns i någon annan video. Hej då. Hej då.